Ett av världens främsta hårdrockband besökte Stockholm idag för att träffa sina beundrare. Många nyfikna köade utanför Münchenbryggeriet i hopp om att bli insläppta till en gratis konsert. Det var kallt och bandet var försenat, men fansen väntade troget och det kaos många hade befarat när nyheten om Metallicas blixtbesök blev känd uteblev. Bandet har funnits i snart 17 år och när andra hårt rockande band får allt svårare att hitta en publik är Metallica fortfarande en stor säljare. What makes Metallica different from other kind of hard rock metal bands? James, Jason, Lars and I. And what I mean by that is, you know, we're all different individuals. We're all unique personalities, and individually we all bring a lot to the mix. We all bring a lot to the music, and because of that, you know, the music turns out different. Fortune on the limits for AIDS. Sinna once, sinna twice. No need for confession now. De är superbra. Varför då? Därför att de är snygga, de har bra musik, allting. De är grymma. Är det inte lite väl högt här idag? Nej, man vänjer sig efter ett tag. Man blir döv. Det är för lågt tycker jag. Det skulle vara högre. Tror du att du kommer få träffa dem här idag? Ja. Vad ska du säga till dem då? Hej. I can hear the thunder coming from above. Reporter här var Anna-Maja Persson. Det blir mulet och disigt i natt. ZTV Nytt presenteras av Coca-Cola. Sjukdomarna avlöser varann för Johnny Cash. ZTV Nytt var med när Metallica spelade för fansen. Dessutom Prodigys hårdrocksband gjorde igår en klubbspelning på Münchenbryggeriet i Stockholm. I ett sånt här sammanhang annorlunda PR-jippo med 1500 personer i publiken. Och utanför hade de mest hängivna fansen stått i kö nästan ett dygn i förväg. The response is great. I think it's unusual for Metallica to do anything Sunday morning other than sleep. But it's been really cool. It's been what we wanted to do was just try and do something different once again. Every time when we've done promotion in the past, we always split up and I've gone here, Kirk's been to Stockholm, I've gone to Denmark, Jason and James are in Thailand or something, but this time we really wanted to keep everybody together. And have more like a party for you. Yeah, just have a band thing. And then we realized that when, if everybody was together, we could sort of talk to you and talk to them and talk to them, and but also play. And that's why it's a kind of combination of playing a little bit and talking a little bit and just trying to do it differently once again, really. I gotta meet the band. Äntligen inne. Bottle last breath so the bookers blow. Better raise your ears. Saddle fools knock at your door. Någon turné utöver PR-resan som just nu tar Metallica över världen sker inte förrän till våren då de bland annat spelar i Australien och Sydostasien. Den planerade Europaturnén försommaren 98 är däremot inställd eftersom sångaren James Hetfield ska kunna vara pappaledig. Första singeln på plattan Reload, fortsättningen på Load, som släpptes för 1,5 år sedan, är låten The Memory Remains. Ett kanske något oväntat samarbete med den 51-åriga engelska sångerskan Marianne Faithfull. We got in contact with Marianne Faithfull. I called her on the phone. Hi, it's Lars. Would you like to come sing on our record? Oh, you're an old fan of her? That would probably be just about a stretch. I think I'm well in respect of her and well aware of her and so on, but not that familiar with too much of her stuff, but when we sat down and realized that we wanted a female voice, a female character on the record, she was the one that came up. I mean, all the other people, the Joni Mitchells and the Carly Simons and all that, that was just irrelevant. Her voice has so much character, has so much, so many different kinds of emotion. And it was her. There was nobody else, really.
Reporter i inslaget var även Martina Ledin. En längre intervju med Lars Ulrik från Metallica blir det i musikmagasinet Rock nästa måndag.